ni ska kolla till en ny video på min kanal. Idag så ska ni följa med mig att rensa mina hårprodukter. För att, girl, alltså, jag har så mycket hårprodukter. Alltså, jag har det typ överallt i mitt rum. Och liksom, det får inte ens plats i min låda. Så att, jag kan säga så att jag behöver verkligen rensa och organisera, alltså, deluxe. Så att, jag tycker bara att jag direkt. Så här har vi då nästan alla mina hårprodukter. Alltså, jag har ju såhär hårborstar och sånt som jag använder liksom typ till vardag och sånt. Men det är liksom det jag har ju typ, jag har någon där nere och så liksom, har jag någon typ såhär liksom i min hurt och sånt. Alltså liksom, hårborstar har lite överallt. Men det är liksom, alltså jag kommer inte ta och rensa någonting här ändå. Men, om jag bortser från hårborstar och liksom alla liksom såhär hårband. Alltså absolut, jag har lagt med scrunchies och sånt. Jag har inte lagt med alla med scrunchies, jag måste ändra det sen. Men, om man liksom, alltså såhär hårband. Det har jag inte lagt med. Alltså jag har så mycket hårband och jag, alltså jag kommer inte rensa hårband. Så att, om man bortser från det, här har vi alla mina hårprodukter. Jag tror att ni förstår att alla dessa hårprodukter inte får plats i en låda i min hurts. Jag tror att det är ganska obvious liksom. Men jag måste också säga att mina scrunchies brukar liksom ha typ på liksom, alltså brukar liksom ha typ i en liten låda. Eller liksom såhär, jag brukar ha dem framme. Alltså jag brukar ha dem, jag ska ta visa det istället. Jag brukar ha mina scrunchies på den här. Så liksom brukar jag liksom typ sätta dem så här. Och jag märkte faktiskt nu när jag har fram alla scrunchies att det där är inte alla, utan jag har någon, jag tror att jag har någon där nere och sådär som jag liksom brukar använda sådär till vardags. Men scrunchies kan jag aldrig använda liksom typ när jag tränar och sånt, för att jag är liksom väldigt tjockt hår och då funkar inte alls scrunchies. Så att därför så brukar jag ha mycket liksom vanlig hårband. Till exempel nu, för att hålla under mitt hår, så brukar jag använda ett sånt här hårband. Och jag tycker de här är grymma. Jag har köpt dem på Normal. Älskar den alltså. Men jag har liksom organiserat lite att jag har liksom håraccessoarer och sånt. Jag har lite mer hår, alltså mycket håraccessoarer som ni kanske ser. Och sen typ lite värmeverktyg och hårprodukter och sånt. Och det är liksom mest typ dry shampoos och liksom hårspray och typ en olja. En liten stackars olja där. Men jag tänker att vi ska gå och rensa här. Jag tänker att vi kan börja med alltså världens bästa plattong. Det här är från Remington och alltså den är så bra. Alltså typ värms upp på typ en sekund. Och alltså den plattar håret så bra, alltså det bästa ever. Så den kommer jag såklart att spara. Jag har även ett till värmeverktyg som är det här för typ på Rusta och kostar typ 100 kronor och sån här locktång. Funkar inte så jättebra, men jag kommer ha kvar den tills jag skaffar liksom en riktig locktång. Så liksom den är lite mer typ temporär, för jag brukar inte locka på mitt hår så ofta. Men kanske för att jag bara har den, men så här, ja, jag sparar den tills jag liksom hittar någon. Jag tror att jag ska köpa en locktång från Remington, så därför så väntar jag med det. Sen så har jag sån här hårfärg. Alltså jag tänkte att jag skulle rensa ut detta. Alltså detta liksom typ som krita här. Och så ska man liksom typ liksom dra detta över håret. Så jag tänkte så här först att det här är lila färg. Och sen har jag även en rosa. Jag tänkte ta och rensa detta innan jag spelade in den här videon. Men sen kom jag på kanske Halloween-videos. Eller man har typ så här med jättemycket så här rosa ögonsminkning och sån här. Så tänkte man kanske vill matcha med håret. Så därför tror jag att man spara det så här. Sen så har jag även en värmehandske till liksom när jag plattar. Eller lockar håret för att liksom jag inte ska bränna mig. Sen så har jag sån här typ hårstrass typ. Alltså det är liksom typ som en tråd som typ ska fläta in i håret. Alltså jag vet inte om jag någonsin använder detta och jag vet inte om jag kommer använda det. Men jag är lite så här, kommer jag använda det, kommer jag inte använda det. Så jag lägger det kanske högen än så länge så vi liksom se om jag lägger kvar det sen eller inte. Sen så har vi alltså världens finaste. Kolla dessa. Alltså kolla färgerna. Hur är det härliga? Alla dessa är från Shein och jag kommer spara dem. Jag har även en till som är från Shein som är typ svart och så ser det typ så här lite vita detaljer på. Men den är inte här utan den är i en puff här borta. Sen så ska vi gå över till hårprodukterna. Ska vi göra det? Då har jag, vi kan börja med detta. Det här kommer faktiskt ta den ut. Detta är från Pantene. Jag vet inte riktigt om jag uttalar det märket, men det är i alla fall ett dry shampoo volume booster. Och jag tycker inte att det här funkar alls bra för mitt hår. Alltså liksom Nej. Så att den kommer definitivt ta och rensa ut. Sen så har jag ett hårspray. Den tänker jag att jag har inte testat ännu, men det ser väldigt spännande ut. Jag är lite osäker vad jag kommer liksom, om jag ska spara eller rensa ut den här, men jag tänker så att jag vill ändå ha ett volume som är liksom i mousse. Så jag vill testa det här mer. Jag har testat en gång, men jag vill testa den lite mer och se vad jag tycker om den. Sen så har jag ett stort dry shampoo ifrån Lianse. Och det har jag brunnit bra om, så jag kommer testa både den och den här som är lite mindre size. Och sen så har jag även två stycken, en som är lite mindre än den här och en likadan som den här. Och båda så kommer jag lägga till framtida giveaway, så att de tar jag helt enkelt och rensar ut. Jag vill säga att jag har precis haft, liksom, har mina så här stora
en 5000 kronors giveaways. Och liksom då rensar det ut så mycket. Alltså ni förstår inte hur mycket hårprodukter rensar ut. Och så har det oanvänt. Så att om jag inte får ut så mycket så liksom... Ja, det är liksom helt okej för mig. För att det rensar ut jättemycket som har oanvänt då. Sen så har jag även ifrån Budgie. Då har jag ett dry shampoo foam. Har inte testat dessa. Jag har aldrig testat någonting från Budgie. Så det är så spännande. William dry shampoo och finishing spray. Alltså hur härliga förpackningar. Är så taggad på att testa alla dessa. Så det är liksom ett självklarhet att ha kvar. Sen så har vi en hårolja. Den kommer jag ta kvar. Den är liksom enda hårolja. Jag har även två stycken torrschampon ifrån Kix. Detta är inte Beauty Act utan Kix Beauty. Det är som du vet de inte har det längre. Men jag köpte den liksom några på rea innan Kix. Som du skulle ta bort Kix Beauty-märket. Men jag kommer i alla fall lägga en sån här till framtida giveaway och spara en till mig själv. Sen så har jag även ett glitter, eller silverglitterspray ifrån Glitter. Och det här tänker jag är liksom snyggt att ha till när man liksom har någon sminkning och liksom piffa till lite i samma håret också. Jag tänker att det är alltid bra att ha liksom glitterspray. Det använder jag så mycket när man mindre. Det är speciellt när man gick till frisören och sånt så fick man alltid det typ. Om man ville ha det såklart. Sen så har jag ett hårspray här från Batiste. Och jag har även ett XXL Volume Spray. Som jag också kommer spara ifrån Batiste. Har inte testat ännu men jag är väldigt taggad på att testa det. Och sen så har jag, sist men inte minst, har jag ännu ett stort hårspray. Och det kommer jag också ta och testa. För jag har inte gjort det. Jag har faktiskt aldrig använt hårspray i hela mitt liv. Faktiskt. Så det skulle bli väldigt spännande att testa. Sen så har jag det dry shampoo som jag använder just nu. Och jag är inte sån som brukar använda dry shampoo så mycket. För att jag liksom, jag är inget fan av det så mycket. Utan det är liksom mest i nödfall. Och det här är från Kix. Och detta är deras dark brown, alltså liksom färgat torrschampo. Och jag tycker faktiskt inte så jättemycket om det här. För att jag tycker att liksom, om man typ drar fingrarna i en hår så liksom får man så typ såhär, heter det, liksom typ brunt på fingrarna. Och det brukar inte jag få mina, liksom mina Batiste som är färgade torrschampon. Så att jag vet inte, jag vet inte tycker om den produkten men jag kommer att ha kvar den, jag kommer använda upp den, det är inte så mycket kvar ändå. Så det, liksom, det spelar ingen roll. Sen så har jag en sån här liksom stenare som jag tittade i håret. Det här var så typ trendigt när jag gick i tvåan och nu ska jag börja i nian. Så att ja, det var liksom ett tag sedan och då typ köpte jag dessa men... Och när jag ser dessa så menar jag att jag la dem en sån här till giveaway fast jag har liksom hjärtan då. Så jag har faktiskt redan läst ut jättemycket som sagt. Lite olika hårgrejer ifrån Shein. Hela detta paketet med 6 stycken hårgrejer kostar 5 kronor. Och sen var det ett rabatt så det kostar faktiskt 4 kronor. Sen så har jag lite blommor, sånt jättefint. När man har på sommaren och typ midsommar och sånt. Två utav mina kammar, jag brukar använda typ en rosa smalkam. Liksom för att ibland hitta benen och sånt. För att det kan vara en mess ibland. Sen så har vi också detta. Som är liksom man ska sätta upp håret. Jag tänker det här kan vara så... Jag har alltid testat men det kan vara så snyggt. Det här är från Glitter. Hårband. Och det känns som att detta är en sån här bra hårband. Jag hoppas i alla fall. Ifrån Flying Tiger. Så att jag känner att de ska öppna. Men liksom jag känner att jag behöver nya hårband. Man tappar ju typ bort hårband hela tiden. Sen så har jag en sån här liten borste. Ifrån Budgie. Så ser ut så här. Perfekt typ att ha så här gympaväskan eller typ ha i handväskan och sådär. Och sen en spegel också. Jag ska bara ta ändra kameran så att ni kan se lite mer. Nu tror jag att ni ser mycket bättre. Och var ska vi börja nu då? Ska vi ta den här. Här är också lite så här hårklämma. Supersöt. Så här holographic. Jättefin. Har inte använt ännu. Alltså jag måste verkligen bättre på att använda typ hårklämmor. För att det är så snyggt. Jag måste också lära mig typ lite hur man sätter upp håret i hårklämma. Eller med hårklämma. Sen så har jag sån här typ som man typ trär på håret. Alltså det är som på stenar som man typ drar och sätter på håret. Jag tänker att det här kan också vara snyggt liksom. För sminkning är mycket så här. Tänker att jag kan ha typ när jag sminkar mig och sådär. Sen så, jag är lite sugen på att ta diademen och sånt. Så jag tänker att jag lägger fram alla diadem. Wow, jag har mycket diadem som ni ser. Det här. Jättefint. Det här är köpt på, inte Disneyland. Utan det är köpt på H&M. Jättefint. Sen så har jag en krans. Och jag tror faktiskt aldrig jag kommer använda den. Jag har faktiskt aldrig varit en fan av just den hårkransen. Jag har ju faktiskt mina sådana fina, som jag tycker om i alla fall, hårkransen. Vart är min andra hårkrans? Ja, där. Jag har två stycken sådana, för att en är min och en är mammas. Och sen har jag den här. Alltså jag älskar de här. Den här har jag ända sedan tvåan och den har hållit så fint. Så, eller till och med kanske ettan. Älskar jag sen, så de får jag såklart ta och spara. Men den har jag faktiskt aldrig varit ett sådana fan av. Och sen har jag ett sånt här liksom, som man sätter i håret också. Och jag är osäker. Kanske jag tar den så utan faktiskt.
Och jag har ännu större blommor. Som jag tänker, ska jag ta och spara den här inte? För den här är helt oanvända. Men det kan vara fint. Jag får fundera på den också faktiskt. Sen så har jag ett diadem som jag liksom har lite så här blomma på. Den är typ helt förstörd. Den ser ut. Den här kommer jag aldrig använda. Den ser ut. Den här kommer jag inte använda mer. Jag rensar också ut den. Rensar ut. Osäker. Det här tror jag nog vill spara faktiskt. Jag tycker ändå att de är lite fina. Inte för att jag använder dem så ofta, men de är fina. Samma sak med de här. De är så fina spelsätt till jul. Till jul ser jag väldigt härligt. Jag tänker... Jag vet inte om jag ska rensa ut det här. Eller om jag typ gör så här en typ fjäril. Alltså fjärilsminkning typ. Alltså i ansiktet. Man ska måla fjäril och sånt. Och så har man det här på. Kanske faktiskt. För jag har ett till... Det är den som är med fjäril på. Och då tror jag... Jag tror jag sparar den här istället för den här. För den ser man liksom mer typ på bild. Sen andra jag med Ahmed här. Kommer jag också göra med Ahmed. Det är liksom en sån som man sätter upp i håret. Liksom får bort håret. Det här gulddiademet. Det kanske är bra att ha ett gulddiadem faktiskt. Osäker, jag får kolla. Det här kommer inte jag använda. Det tror jag inte. Och samma sak med den här. Jag tror faktiskt inte det. Och sen sist men inte minst, så det är det men vad jag tror i alla fall, så har jag detta. Och jag är lite osäker faktiskt. Så jag har i alla fall sparat några diadem. Men nu kommer jag till de diademen som jag faktiskt tycker om och som jag brukar använda. Det är då dessa. Jag har lite mer här också. Superfin, jag har dock inte använt den här ännu, men jag måste, alltså jag tycker att den ser så snygg ut. Den. Jag har en rosa. Jag har en beige. Oj, man får bara ta och dra lite så. En beige. Den här tycker jag är så fin. Att liksom bara ha så här ett svart sån här diadem är så bra. För liksom det matchar med allt. Alla dessa diadem som jag har visat nu, som är sån här, är ifrån Beauty Virgin. Men det, de har liksom gått... De har liksom flyttat över allt det till Åhléns. Men jag har liksom inte hittat det riktigt. Men ja, så man kan liksom inte just köpa dem, tror jag inte. Jag har sett i alla fall. Men dessa har jag typ på Ullared för kanske typ ett och ett halvt år sedan. Jag vet inte om det finns kvar eller inte. Men dessa har jag i alla fall köpt där. För er som undrar. Sen så har vi då dessa kvar. Allt detta. Så nu kör vi bara igång. Jag har, alltså det här är så fin. Jag får att använda det här till sommar liksom. Hänger ner så här i håret så att man upp den med sån här jättesöt. Den måste jag spara. Sen så har vi, jag tänker spara scrunchiesna till sist. För det kommer inte riktigt bli så mycket att rensa ut därifrån faktiskt. Den här. Det är liksom en sån liten klämma, typ som man sätter liksom upp i håret. Den får jag inte använda, så den ser ut. Åh, den här hade jag haft så länge, men jag kommer inte använda den senast utan. oj, osäker. Alltså, jätteskönt att ha bort håret. Men, alltså jag använder inte den. Nej, fan. Ta ett hårband istället. Den här kommer jag spara jättefin. Från Glitter. Också en bandana från Glitter som är så här ståltråd i. Jättefin. Från Flying Tigers. Den sparar vi. Och sen ännu en sån här bandana med stål, tror vi. Sen så har vi detta. Alltså hur söta är inte dessa? Keep, alltså definitivt bara. Älskar den här. Det här är också då liksom man får undan håret och liksom sätter upp det lite fint ifrån Glitter. Oops. Mycket grejer från Glitter som ni kanske märker. Sen så har vi också, den här hade jag... när jag höjer på Sverige just nu, så den ska jag säkert klara. Och sen samma sak med den här och sätten. Jag tror, nej, ska jag vara. Dessa två kommer jag också spara. Det är då alltså såna här typ donutsmunkar liksom. Så de kommer jag ta och spara när man sätter upp dem i håret liksom för att få en sån här liten fin bulle. Nu har vi bara scrunchies kvar. Alltså, vad är det här? Här måste vara någonting av hårgrejerna som typ har gått sönder. Men i alla fall. Ska vi se vilka grejerna här vill jag spara. Spara definitivt. Typ är mjuk. Jag har faktiskt rensat bort en ifrån. Vänta, vart är min andra sån här? Jag ska ha två såna. Ja. Jag har bra på mina scrunchies. Alltså jag har liksom bra koll på mina scrunchies om man säger så. Älskar den här. Åh, den är så fin. Från Dollar Store. Åh, vänta, vart är den svarta? Där. Jag ska ha... Okej. Supersöta, men jag ska ha vit också.
Okej. Okay. Så fina. Såna här liksom fluffbollar typ. De här måste jag ha nu till jul, alltså. Jag hade aldrig chansen att använda dem här till jul, men nu när det kommer jul, alltså definitivt jag kommer använda dem. Jag har köpt dem på Ullared förresten. Sen så har vi dessa, jag har en vit sån här också. Det var den här jag tänkte först, liksom att den här har jag ner för att den här använder. Alltså, den här använder jag till exempel nu innan jag spelar in. För att jag älskar den här. Alltså jag har den på mig typ hela tiden. Och älskar att liksom ha den typ så här runt liksom handleden. Så jag ska ha en vit sån här också. Men den kanske är, jag tror det kanske är den nere. Och så älskar jag den här, kolla den här neonfärgen. Alltså jag älskar neon och pastellfärger. Det är så fint. Kommer spara både den och den här gula. Alltså hur härliga ifrån Shane. Oh, de är så snygga. Så de sparar jag. Dessa sparar jag också ifrån Ullared. Dessa ifrån Ullared sparar jag också. Alltså scrunchies funkar inte för att hålla upp mitt hår. Alltså liksom typ få bort vart. Det är min rosa sån här. Vänta, där. Men jag ska ju ha en rosa. Ja, okej. Jättefina. De kan definitivt spara. Alltså det funkar liksom inte för att liksom få bort mitt hår från ansiktet. Men liksom bara för typ att sätta en liten bulle typ. Och sådär. Det älskar jag. Jag kan absolut inte ha scrunchies när jag tränar. För att alltså de åker ut håret direkt. Vart är min stora vita scrunchie? Jag har en jättestor vit scrunchie nu än. Men den är tydligen inte heller här. Så mycket scrunchies jag saknar faktiskt. Och sen den sista scrunchien är faktiskt hemmagjord. För man kan nämligen göra egna scrunchies. Och ett tag så gjorde jag jättemycket egna gjorda scrunchies. Men jag typ sydde aldrig ihop dem liksom här i slutet. Men jag typ dratt upp alla mina sådana. För jag tyckte att de liksom blev inte jättebra. Men här var i alla fall den som jag tyckte blev någorlunda bra. Så den sparade i alla fall. Men nu har jag i alla fall tagit rensat alla mina hårprodukter. Så jag ska ta och visa er hur resultatet blev. Så detta blev i alla fall resultatet. Så jag rensade ut alla dessa grejer. Och sen så tänker jag bara snabbt att vi ska gå igenom vilka grejer som jag har kvar. Utav de grejer som jag liksom är osäker på om jag ska spara eller inte. Och jag tänker nog att den här tror jag nu vill ta och spara. Den här stora liksom fina blombuketten typ som har varit. Fortfarande osäker på den här. Så jag får nog faktiskt ta och tänka lite på om jag har kvar den eller inte. Men jag lägger i alla fall här vid sidan. Jag tror att jag kommer att ta, alltså jag vet inte, den här kommer jag i alla fall ta och rensa ut. Denna, detta är det jag vet. Alltså, jag är osäker på dessa. Alltså, jag är väldigt osäker på dessa. Men jag tror faktiskt att jag tar den ser ut dem. Om jag ångrar, jag visst får jag liksom lägga tillbaka dem sen. Men jag tror också att jag rensar ut den här. Så att, det är faktiskt en hel del utsätt. Så ska man ta och räkna snabbt. 21 stycken saker som jag tog och rensade ut. Och jag känner att det är mycket bra faktiskt. Är ni redo för att se resultatet? Det är jag. Alltså, ni förstår inte. Alltså, liksom, från att ha massa hårgrejer som inte ens får plats i den här lådan. Så det är som typ en plattång liksom alla sådana saker. Typ. Alltså, jag har haft, innan så har jag haft två stycken hårlådor. Men jag liksom flyttade allting i en låda för att känna sig att nej, jag vill bara ha en liksom. Så att liksom, och sen, då liksom gjorde det så att det fick liksom så mycket mer hårgrejer. Alltså liksom, det fick inte plats allting. Så det känns så bra att ha allting. Både organiserat och att allting får plats i lådan. Alltså detta är helt, det är helt magiskt. Så att jag är så nöjd med dagens lösning. Alltså visst fick jag det fint i min låda. Alltså jag älskar det. Men i alla fall, om ni gillar videon, tumma upp, skriv i kommentarerna. Och glöm inte att prenumerera. Så jag är jätteglad. Sista video. Hejdå!